Okej, så idag är det onsdag. Ska till skolan, men jag vet verkligen inte vad som kommer att hända i den här vloggen, så det blir lite bevis att se. Jag vet inte om ni har hört talas om den här supermånen. Den är fortfarande ganska liten alltså. Simon, är din död, Frida? Så kör rollspel på samhälle. Jag är katolik, allergisk mot damm och gillar att vara i trädgården. Vad är du, Frida? Jag tycker nog inte pengar är så viktigt i livet. Och jag gillar inte folk som är lata eller fula. Hur är man ful? Jag tycker det är jätteelakt. Jag tror det här borta, det var dåligt. Hej, okej, nu lägger du av. Vi ska pranka Filip. Kommer du ihåg när vi var inne, Felix? Jag är faktiskt Vilma, Felix kommer snart, vi ska filma veckans video, för det är onsdag. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra för video faktiskt, så det är väldigt diffus, men vi får se. Det är fotoshoot på G, för veckans video. Videon är klar! Blev den bra tycker ni? Boom! Trampa till bajs. Jord. Trampa till bajs! Hejdå. Nu är jag hemma igen, obviously. Jag ska faktiskt vidare, jag har redigerat klart videon. Men nu ska vi ner och träffa kompisar i kyrkan, vi ska ha lite fika. Hej Robin! Ja, ganska bra. Vem är bäst kamera, du eller jag? Det är jag. Zacke, eller du har bättre kamera? Den här är bra. Fast den här är bättre. Klockan är typ 11:30 och jag redigerar vloggen just nu och jag inser att jag har inte gjort något slut till vloggen. Så...